This conference will now be recorded. Hej allihopa! Välkommen för dagens webinar som handlar om matsmältningssystem. I den här bilden, vad ser ni? Vad tycker ni det är? Är det ett gammalt rör eller smutsigt rör? Vi har en rör i vår kropp också. Vet ni vad är den? Det är tarmar jag pratar om. Den börjar från mun fram till anus. De är placerade i vår kropp helt komprimerat. Så i bilden ser en smutsig avloppsrör egentligen. Idag vi kommer att prata om mat-tarmkanalen och en av våra viktiga produkter, MicroVeggie, och hur kan den hjälpa kanalens hälsa. Okej? Så vad ser vi i den här bilden? Kryddor, eller hur? Alla som kollar på den här webbinar idag, vi alla lagar mat. Alla använder kryddor. Eller hur? Och speciellt vi från varma länder använder många kryddor i olika mat. Så ni vet, varenda krydda och ärtor har sin egen hälsofördel. Och de är hälsosamma för era mat-tarmkanaler. Det handlar inte om bara smaken. De har stor betydelse på våran organ. Vanligtvis är kryddor bra för att döda vissa typer av bakterier. Vissa är bra för att smälta maten. Vissa är bra för att smörja tarmkanalen. Så maten kan flytta lättare genom våran tarmarna. Men innan vi går mer i detaljen, vi måste först prata lite om matsmältningssystem. Vi äter mat från mun härifrån och när vi tuggar maten då producerar spottkörtlar spott så den kan bli lättare för maten att åka ner i magen. När maten hamnar i magen då producerar lever och bukspottkörtel ännu mer ljus för ännu mer bryta ner maten så det kan flytta vidare till våran tarmarna för näring, absorption. Vill ni veta ett roligt fakta? Våran tarmarna innehåller så många vägg som ni ser i den här bilden att deras totala yta är cirka 2700 kvadratmeter. Tillräckligt för att täcka en tennisbana. Men i vår kropp, de är komprimeras på ett sätt så de passar i magen. Så om det är så långt, hur maten är kontrollerad i matsmältningssystem. Matkanalen är separerade från klaffar som ni ser på bilderna här. Och deras funktion är jätteviktig. Vi kan inte svälja maten om halsklaffar inte öppnar. Sen när maten har kommit in i magen då stängs klaffar för att det ska börja matbrytning i magen. Om en klaffar inte fungerar, ni kommer ha problem i den området. Ibland får man matsmältningsproblem som ger en obehaglig, brännande känsla i bröstet. Och detta eftersom sura magsafter kommer i matstrupen för att klaffarna som håller dem kvar i magen har blivit seg, har försvagat. Så ni vet, det är jätteviktigt
den här systemet fungerar, att den ska fungera bra. Eran hälsa helt enkelt beror på hur hälsosamt eran matsmältningssystem är. Okej, nu vi kan gå tillbaka till våran kryddor. Kryddor innehåller vanligen aromatisk olja och dessa oljor är bra för att döda vissa typer av bakterier. De är bra för att smörja matkanalen så att maten kan smidigt resa genom denna rörledning. De är också bra för att smälta våra mat. Till exempel, vi har alltid vitlök i vår mat eftersom det ökar matsmältningen och behandlar matkanalen. Och självklart, den har många andra hälsofördelar. Så ni vet, så här ser ut matsmältningssystem. Här har vi matstrupe, magsäck, tjocktarm, tunntarm. De är omringat av organ som hjälper i matsmältningen, som lever, gallblåsa och bukspottkörtel. Den största körtel är lever och den hjälper till reglerar ämnesomsättning. Den producerar ämnen, till exempel kolesterol och gallsyror. De lagrar socker och fett. Den lagrar fettlösliga vitaminer och järn. Den reglerar blodsockernivå. Den tar hand om gifter som kommer in i kroppen. Den är till exempel en blodreservoar. Den renar blodet, bildar proteiner till blodet, bildar blod under fostertiden. Så den här är ett jätteviktigt organ. Andra är bukspottkörtel som bildar hormonerna, insulin och glukagon, som är viktiga för att hålla kroppens sockerbalans på rätt nivå. Och sen har vi gallblåsan. Och denna huvudsakliga funktion är att lagra galla som hjälper kroppen att bryta ner och smälta fett som vi äter. Så från matsäcken, att den kommer till från matsäcken som ni ser här, maten kommer till tunntarmarna. Och här tillsätter ytterligare ämnen från lever och gallblåsan och bukspottkörtel. De här tarmarna är tunn för att det blir lättare för blodkärl att suga näringsämnen som protein, kolhydrater och fett. Därför de har så stora ytan som tennisbana så de hinner ta upp tillräckligt med näring från maten. Okej? Tarmar har enzym som hjälper bryta ner maten. Så ni vet varför enzym är så viktigt. I tunntarm, näring sugs och osmält maten går in i tjocktarmen. Och tjocktarmen är en direkt fortsättning av tunntarmen. Tjocktarmen första del är större och kallas för blindtarmen. Från blindtarmen hänger ett litet utskott som kallas blindtarmens maskformiga bihang. Detta kan ibland vara inflammerat och orsaka allvarligt magsmärta, så kallat appendicit. Tjocktarmen tar emot 1 till 2 liter nedbrytningsprodukter varje dag. Och de stannar i tjocktarmen 3 till 10 timmar. Okej? Så bakterierna i tjocktarmen har flera uppgifter. Vissa bildar de vitamin K som kroppen behöver. Dels bryter ner vissa ämnen som smältämnena inte lyckas bryta ner under passagen genom mag-tarmkanalen. Och vid nedbrytningen bildas gas totalt 1 till 2 liter per dag. Bakterierna hindras från att ta sig in i kroppen med hjälp av lymfatisk vävnad i tarmväggen. Tjocktarmens slemhinna finns speciella celler som bildar slem som smörjer avföring. Kroppen gör sig av med rester i form av avföring.
Så du vet hur matsmältningssystem fungerar. Om du inte vet hur din kropp fungerar från insidan, då kommer vi aldrig veta hur kan vi bota den. Så ni vet att detta inte är en biologisk klass, men en idé att vi alla borde ha det om vad vi är gjorda av och hur våra kroppar fungerar. Okej? För att om vi vet hur våra kroppar fungerar, det är då vi kan ta hand om våran kropp. Så vi ska gå lite igenom vad är möjliga tecken på matsmältningsproblem. Till exempel, vi har regelbundet hudproblem och det är en tecken på matsmältningsproblem. Du känner dig ängslig eller irritabel, att man har ont i magen. Du drabbas ofta av infektioner. Du har dåligt andedräkt. Du är förstoppad. Man har sömnproblem. Man har gastroesophageal reflux, att man har ont i mage eller man har den här brännande känslan. Man har magsår. Och man har olika förändringar i bakteriefloran. Så allt det där är tecken på att vi har matsmältningsproblem. Och som ni ser här, de här goda bakterierna, det behöver vi i våran tarmkanalen. Det är det vi pratade om lite innan. Att hur de hjälper till med att bryta ner maten och hjälpa blodkärl att suga näring. Sen, det här är irriterat intarm. Som är jättevanligt nu för tiden. Och det här är jätteviktigt. Om du ignorerar dessa symptom kan det bygga upp till något värre som cancer. Koloncancer sprider sig över hela världen. Och om du tittar på den här bilden, det börjar från kolonväggen och sen sakta växer ut den från väggen och till steg 4. Kommer du inte att inse att du har cancer, till exempel finns i steg 3, man inser inte att man har cancer ifall cancer har börjat bygga inom våran tarm. Vi inser cancer kanske i steg 4 och innan det ibland man tänker kanske man har normalt ont i magen eller det är bara något slags förstoppning. Men när den når steg 4 eller 5, då blir det jättefarligt. Då blir det nästan svårt att bota den. Så ni vet hur viktigt det är att ta hand om tarmkanalen. Så försök att naturligt äta ekologisk mat som innehåller protein, kolhydrater, fett, fiber och enzym. Efter ni har fyllt 40 år, läkare rekommenderat att vi gör kolonoskopi en gång i året. Så ni säkerställer att allt där inne är hälsosamt och friskt. Undersökningen hjälper din läkare att ta reda på om du har en magsjukdom och vad du kan göra åt det. Kolonoskopi är det bästa sättet att ta reda på om du har ont, sår, tumör eller något annat problem i tjocktarm eller tunntarm eller den nedre delen av tunntarmarna. Kolonoskopi är nödvändig för att kunna konstatera eller utesluta sjukdomarna som Crohns sjukdom, mikroskopisk kolit, cancer, ulcer. Och för att utföra mindre ingrepp, till exempel ta bort gallsten eller stoppa blödningen i tarmarna. För allt det där kolonoskopi är jätteviktigt. För att ta bilder och vävnadsprover från marmor av tarmarna, kolonoskopi är vanligt i blod i avföring, förstoppning eller svårare diarré. Så vi måste se till att vi är rena insidan och friska hela tiden. Vi har inte råd med någon form av sjukdom i vårt matsmältningssystem. Så nu vet ni att vi behöver ändra på vår livsstil. Vi måste välja rätt produkt för vår kropp som är ekologisk och hälsosamma. Så nu för tiden folk bryr mest om lilla tunga till exempel. Men
Man måste bry mer om hela matkanalen som är lika lång som tennisbana. Undvik skräpmat, friterande mat, socker, gluten, artificiell färgämne, burkmat. Istället välja något som håller era matkanal frisk. Så DXN Micro-Veggie är ett kosttillskott med hög fiberkvalitet som är förberett från de mesta naturliga ingredienserna, inklusive grönsaker, olika svampar, spirulina, grönt te. Vi kommer gå igenom alla de här ingredienser en i taget. Micro-Veggie kan också användas som ett substitut för måltider som en del av ett viktkontrollprogram. DXN Micro-Veggie är den bästa källan till hög kvalitet fiber som håller matsmältningssystem frisk. Den har 23 viktiga ingredienser som är just bra för matsmältningssystem. Nummer 1 är psylliumskal. Den lindrar förstoppning och diarré, sänker kolesterol, hjälper att hantera blodsocker. Den är hälsosam för vikthantering. Den har selleri som sänker inflammation, ökar matsmältningen och minskar uppblåshet. Den förhindrar urinvägsinfektion. Den har mulberryblad som dödar bakterier i kolon, innehåller mineraler och antioxidanter. Den sänker blodsockernivå, minskar dåligt kolesterol. Den är bra för blodkärlhälsa. Den kämpar med diabetes. Den har noniblad som är antiinflammatorisk. Den dödar parasit och den har mycket fiber och den är jättebra för sköldkörtelcancer. Den har ginkgoblad som hjälper med peristalsis. Det är framåtriktad rörelse. Vår tarmkanalen rörelse att maten flyttar neråt och inte uppåt. För att om det blir uppåt då man spyr. Den är bra antioxidant, antiinflammatorisk, hjälper till att förbättra blodcirkulation. Den är antidepressiv och den hjälper med ångest. Också den förebygger infektioner. Den har ingefära, hjälper till att lindra irritabel tarmsyndrom, lindrar halsbränna, ökar näringsämne absorption, hjälper till med öka rörelsesjukdom. Sen Micro-Veggie har citrongräs som dödar dåliga bakterier och parasiter i matsmältningskanalen. Citrongräs hjälper till att minska absorptionen av kolesterol från tarmarna. Den hjälper till att rengöra och avgifta kroppen. Den har mycket fiber, aromatisk olja. Den är en smörjmedel och den dödar de skadliga bakterierna. Den har shiitake-svamp som bekämpar cancerceller och infektionssjukdomar. Den ökar immunförsvarssystem, framgör hjärnfunktionen och fungerar som en källa till B-vitamin. Svampar ger våran mage proteiner eftersom de inte har kolesterol eller fett och har mycket låga kolhydrater. Fiber och vissa enzymer i dem bidrar också till att sänka kolesterolnivå i vår kropp. Sen vi har en annan typ av svamp. Vi har även lion's mane svamp. Lion's mane är bra mat för hjärnan. Som ni säkert redan vet. Lion's mane har naturliga antibakteriella egenskaper som är starka för att skydda tarmen mot skadliga bakterier. Lion's mane har också visat sig minska inflammation i vår mage, vilket kan hjälpa till med matsmältningssymptom som är associerat med olika inflammatoriska tarmsjukdomar som IBS och inflammatoriska tarmsjukdomar som IBD. Den är också bra för kronsjukdom och kolit. Vi har oystersvamp som svampar ger vår mage proteiner eftersom de inte har kolesterol eller fett och har mycket låga kolhydrater. Sen vi har grey oystersvamp i Micro-Veggie. Den har split gel svamp som rengör våra tarmknallarna
Vi har majs som innehåller mycket näring som fiber, protein, kolhydrater och flera vitaminer och mineraler. Den har lime och ni vet att vi köper diskmedel med lime, eller hur? För den städar bra. Den rensar också bra i matkanalen. Lime förbättrar matsmältningen. Lime är sura och de hjälper saliva att bryta ner maten för att förbättra matsmältningen. Om du lider av förstoppning, den kan hjälpa matkanaler att bli rena. Och den stimulerar så att man undviker förstoppning. Vi har apelsin som är jättebra för peristalsis. Den här spirulina fördelar har visat sig främja tillväxten av hälsosam bakterieflora i tarmarna, vilket i sin tur hämmar olika typer av sjukdom. Det skyddar från olika typer av sjukdom. Dessutom kommer de förstärka försvarssystemet och spirulina är fullt med näring. Grönt te är en välkänd matsmältningsstimulans. Det minskar tarmgas och kan till och med erbjuda stöd för matsmältningsstörningar som olika Crohns sjukdom och ulcer. Den har även mandarinskal som dödar parasiter och smörjer kanalen. Den har kanel som läker sår och dödar bakterier. Stjärnanis hjälper till att förändra förstoppning. Och sista ingrediens är kryddnejlika. Den kan effektivt bota många matsmältningsbesvär. Den är känd för att ha medicinska egenskaper för att bota flatulens, lösavföring, matsmältningsbesvär och illamående. Okay? Så hur man kan använda den? Man kan helt enkelt blanda 1 eller 2 skopor microveggie i ett varmt vatten, röra och dricka innan maten. Man kan använda den 3 gånger. Man kan även använda den i ett yoghurt. Och på det här sättet använder jag ibland. Jag tar ett glas med vatten, microveggie och morensi, roselle, codipine. Eller jag använder den i ett yoghurt eller olika smoothies. Man kan även blanda dem i bröd om man bakar själv. Medan maten håller på att röra sig genom den här kanalen blir det många gånger fångat i villorna. Ni ser de här villor. De här villorna är i våran tarmarna. Och precis som när vi borstar tänder, vi måste hålla de här villorna rena. Jag ser att ni ser inte bilden. En sekund. Låt mig hålla bilden igen. Okej. Så nu ser ni. De här villor är jätteviktigt att hålla dem rena. Det är för att härifrån våran blodkärl suger näring som är i tarmarna. Och microveggie, den hjälper att hålla de här villorna rent. Så sjukdom man kan få från matkanalen som är inte hälsosam. Så även om era matkanalen är inte hälsosam, man kan få olika typer av sjukdom. Som till exempel allergier, sjukdom som cancer, förstoppning, depression, trötthet, influensa, Crohns sjukdom, kolonsjukdom, irritable bowel syndrom. Även hudproblem som finnor. För det är många problem är associerat med matsmältningssystem. Och det är jätteviktigt att när våran mage är ren, det är då vi kan använda, alltså när vi äter bra näringsprodukt och bra näring, det är då blodkärl kan också suga bättre och ge näring till vår kropp.
Obes har blivit jättevanligt i hela världen nu för tiden. Fetma är ett stort globalt problem. Och som ni ser här, mykoveggie är jättebra för att bränna bort kolesterol och minska vikt. Så om någon vill göra något om sin hälsa kan jag starkt rekommendera kolonrensning som det största och viktigaste steget. Det är en mycket mild rengöring. Och det är bättre att man använder den för att rengöra sin matsmältning än man använder annat sätt som läkare gör som hydroterapi eller kolonoskopi. Eller hur? För att tjocktarmen är källan till vår hälsa. Okay? Ju mer jag håller mitt rör rent, renare kommer jag att vara i min fysiska kropp och i min mentala kropp. Och DXN Mycoveggie hjälper kroppen avgiftning genom att försiktigt rensa matsmältningsvägarna och främja avfallseliminering genom tarmarna. Så det var den om Mycoveggie. Ifall ni har några frågor, ni kan skriva i chattboxen. Annars så vi kommer ses nästa vecka samma tid med en ny ämne om våran produkt och hur de kan ta hand om våra kropp och hälsa. Okej, så jag fick en fråga om Mycoveggie, om man kan ta den innan man sover. Och det är jättebra. Man kan även ta den innan man sover för att då man har hela natten. För Mycoveggie, den kan rensa hela matsmältningssystem under natten på bättre sätt. Så det rekommenderar jag också, att man kan ta det innan man sover. I början man kan ta 3 gånger per dag. Och sen om man känner sig att man har rent, om man känner sig frisk, då räcker det med minst 1 till 2 gånger. Så det var den om våran webbinar idag. Tack så mycket ni som kom. Hej då allihopa.